plats långt bort där de möter mig och säger välkommen hit. Och där hörrar de och jag får eskort av en röst som säger platsen finns och du hör dit. Det är dags att gå. Jag kan klara av det, har bestämt och då vet jag vad jag gör, värd vartenda steg på min långa väg. Bara jag får veta vem jag är och vart jag hör. Hercules, det är någonting som din mor och jag har tänkt att berätta. Men om ni hittar mig, var kom jag ifrån då? Varför blev jag lämnad här? Den här hade du runt halsen när vi fann dig. Det är en gudasymbol. Just det! Förstår ni? Kanske de kan svara mig. Jag går till Zeus tempel och... Mamma. Pappa, ni är de bästa föräldrar man kan ha, men jag måste få svar. Bara jag får veta vem.